Tjena, det är Brunton Tamar som sänder och välkommen till en ny video. Jag vet inte om ni kommer att höra mig. Tydligen så har jag jättelåg volym idag. Så det kan vara att jag är typ helt skitsamma i alla fall. Jag ska fortsätta på del 3 och bygga det här stället. Och då tänkte jag, ska bygga den här suspension-grejen. Men sen kom jag på en liten detalj. Att de här hjulen ska snurra. Ja, det glömde jag bort. Så då fick jag snabbt bara fixa ihop resurser. Så jag tänker bygga de här bommarna, eller vad de heter, av sådana grejer med bilar. Gamla bilar, eller vad det är. Jag vet inte ens, för jag har inte insatt i bilar. Och jag tänker bara cyan. Och så går det liksom så. Och sen har vi en till här. Och då ska vi ha en bearing, eller typ rotationspunkt. Som jag tänker ska ha. Ja, jag har bättre. Jag har gjort egen textur till Minecraft. Så tänker jag ha en cirkel som har den som innan utlager. Black, så nu ska jag komma ha polished eller vad det kommer vara. Så. Den här var salt jag tänkte på. Salt kan nog vara att gilla. Och så. Så typ. Och sen så har vi en punkt. Här uppe. Som är bara där, liksom där allt annat ska bli sitta liksom. Det där tror jag blir bra. Och så går det liksom så i en cirkel. Och så där är liksom väggen typ man kallar det. Det blir nice. Så ja. Vi bygger såna här bearings på alla. Så får vi se hur det blir. Osäker på vad jag ska göra den faktiskt. Jag får se det i alla fall. Se. Byggstöten för och jag sket i den här bommen eller vad det är. Jag vet fortfarande inte vad det heter. Vad den heter bryr mig inte längre för det är. Ja. Så jag körde istället en. Ja, en form av fjärringstil. Så detta ska vara liksom en. Det ska vara en pinne. Som går igenom två liksom. Vad heter det? Hål. Så liksom, och de, eller nej, hål, det är liksom haspar eller vad man kallar det. Hasp är det. Eller, nej, det är inte en hasp. I alla fall, den sitter där. Och så hålls den mellan de två liksom klorna, vad man kallar det. Och de klorna ska sitta fast i liksom själva kroppen av fordonet. Och så har vi det röda i en fjäder. Förmodligen kommer jag göra det tjockare någon dag. Men jag tyckte de blev helt okej. Oj, där har jag missat. Det var rätt. Det var konstigt, okej. I alla fall. Så. För att snacka med honom. Antingen så. Så. Den metoden. Den gick av så. Det var typ. Näst budget tydligen. Och om jag gjorde det där. Och om det hade gått så. Så hade det varit hyfsat. Så hade det varit. Det som var, ja, icke-budget. Och sen så fanns det också ett som var att det gick så. Över hela liksom. Fast det går ju inte för jag har 4 hjul. Så ja. Det här är enklare att bygga. Lite mindre realistiskt, men det får vara så nu. Så jag tänker om man kör bara en kropp som går runt. Typ en ställning som, typ en ställning eller vad det är. Och sen så går den liksom i några grader liksom neråt. Liksom så. Och sen så går den liksom över så. För det är väldigt mycket utrymme här under. Jag vill i alla fall att kroppen ska gå ner till de här gula grejerna eller vad det är. Kanske inte lägre än så här däremot än den här kullen. Nej, kullen går inte ens upp till de gula. Kullen går nog precis upp till de gula. Men därför bara riva.
Ja. Där är du, ja. Och jag gillar inte att döda han. Och nu laggar det appan. Och han ska inte ta, för då får jag bära honom. Men jag har typ 20 kor. Så fick vi en bärn. Yes, och där är bärdömen borta. Så då kan vi... här kan det gå. Men ja. Så ja, det blir ett... ja. Har jag gött så kommer jag... nu gick det. Nice. Så jag återkommer nästa... Det blir här för ett avsnittet. Så nästa avsnitt ska vi sätta den här grejen runt vad det nu heter. Grejen, saken, typ. Ja. Ses och ha en bra en och någonting. Vi kommer att ha ett jättedåligt intro i slutändan. Jag är dålig på att repetera. Hej, hej!